Mm. Vad säger du, Tyson? Vill inte du bada? Va? Det måste ju vara skönt med den där fjällsuppen. Åh, vad skönt. Vad är den där lilla skiten? Han är där nu. Ska du hoppa i och bada, Tyson? Ska du hoppa i och bada? Nej, det törs inte du. Nej, du ska bara kissa lite nu. Åh, vad kul. Det verkar ju som en varg. Ja. Det var lite skönt. Kan inte bestämma sig. Ska jag eller ska jag inte? Ska du hoppa i och bada? Hämta pinnen då. Ska du hämta pinnen? Ja.